Ja, nu har vi gått igenom fredagen, lördagen och söndagen efter skärtorsdagsslakten som vi kallar den. Hur kändes det egentligen där att slå Dolphins med 43 poäng på deras hemmaplan? Det kändes riktigt bra. Komma upp till Norrköping och leverera på det sättet som vi gjorde. Det är riktigt stark laginsats. Vi kommer upp och spelar precis som vi vill spela. Spela snabbt, spela bra försvar och sen när vi låser ner dem så breakar vi direkt. Då har de ingen möjlighet att stoppa oss. Och det var precis det vi gjorde genom hela matchen. Inte bara att vi drog ledning med 20 poäng utan vi fortsatte pusha hela tiden och gjorde ett riktigt bra jobb i stort sett hela matchen. Ledning med 3-1 nu i serien. Jag förstår att man inte firar direkt efter en, alltså mitt i en serie så, men ni var glada en stund, eller? Ja, absolut. Jag tycker det var en jättebra vinst som sagt och jag är jätteglad över den vinsten och de två tidigare vinsterna också. Men det gäller att hålla huvudet kallt också och vi är inte klara med semin för vi har vunnit 4 matcher. Så nu är det imorgon på måndag då som vi förhoppningsvis ska kunna avsluta den här serien och gå vidare till final. Vad har coachen sagt till er nu för att hålla er på jorden så att säga? Ja, Henke har väl inte visat så mycket glädje än utan det kommer nog efter nästa vinst då. Men som sagt, hålla fokuset i försvaret när vi får stopps på dem och vi breakar snabbt och då hänger de inte med alls. Så det är där vårt fokus ligger. Var 100% i försvaret och sen så åker vi bara. Vad förväntar du från Dolphins nu i match 5? De kommer nog komma ut ännu mer full fart och ännu mer redo än vad de någonsin har varit tidigare. Så det är väl framförallt det. De kommer spela desperat och men de måste vinna 3 rad nu. Så då är det bara att komma ut och spela och det kan vara väldigt farligt. Vi måste sköta våra kort rätt och spela som vi har spelat i stort sett hela säsongen. Och fortsätta hålla Micke på låga siffror och även Kjellbom på låga siffror. Men gör vi det då ska vi nog kunna lösa det på måndag.